Ole Albrechtsen på min vänster sida. Ge mig en hand. Vi spelar som en blandning av egna kompositioner och ja, det är som sagt bara egna kompositioner. Men blandning av Oles och mina kompositioner. Och vi ska spela ett stycke mer filmisk musik kan man säga. Som Ole har skrivit när han inspirerad av det där serien heter King of Thrones. Så det här nummer är som lite droneaktigt och heter King of Drones. Thank you.
crazy about a normal looking girl. Every woman I know is crazy about a normal looking girl.